Så vi får en snyggt gruppfoto här innan vi... Yes, så är det... Då är det alltså... Är det Detriment och Sumus eller Pia-flickan som sitter med i någon av baksitsarna? Det är den han... vad sa vi? Revisorn. Han som håller reda på mycket pengar. Ja, precis. Revisorn. Revisorn från Freedom. Jaha, det var därför som... Jaha, då råkade jag stänga av parking brake istället för att gömma piloten, så... tydligen så kan inte jag gömma min pilot. Ah, ja. Tre är redo. Två är redo i alla fall. Puffen är redo, tror jag. Jag minns inte om det behövdes någon trim för start, men det lär jag ju märka. Just det, jag ska ställa in på kompassen 305 grader, kan vara smart. Ett av taxar. Yes, tvåan taxar. Där typ. Revisorn säger, inga siffror ska läggas på mig, jag är kass med siffror. Är inte du lärare, Pia? Oj då, park break. Det är bibliotekarie. Ah, my bad. Helt annat. Ja, det enda bibliotekarien behöver göra det är att fnysa åt att en bok inte kommer tillbaka, och sen så anmäler de det till rätt departement. Vad sa ni om parking break? Jag tror att hon är Shift P. Det finns en litet reglage man kan trycka på också. Ja, vilket är det? Alltså, jag måste... Det är precis ovanför landställslamporna där. Tack. Vill inte vi starta från Kish förresten? Ja, vi har precis anlänt till... Har du inte läst briefing? Ja, visst. Jag såg bara start från Kish. Du får läsa hela. Det är väldigt mycket text. Vad fint faktiskt. Nej, vi startar från Bandar Abbas, för det var hit vi blev levererade en gång i tiden. Okej. Okay. Men vi ska landa på Kish. Check. Sen har ju våran kontaktperson fixat så att vi kan landa på Lar och tanka på vägen hem om det skulle behövas. Uppfattat. Ska vi bara hinna ut före Gil 76 här också? Den som står ut. Ah, jag tror jag får hålla kort alltså. Vad kommer den där att göra, Erik? Det vet jag inte, jag tror den hade startat redan. Ah, jag håller kort här. Han har stannat. Okej, jag kör ut. Rotestart som vanligt. Pia-flickan, det var jättemycket bokstäver i din briefing, Airfix. Det kommer från experten med andra ord. Jag tänkte vi kan väl starta alla fyra samtidigt. Oj. Eller ja, med några sekunders intervall naturligtvis. Mm. Det här kommer säkert gå bra. Men vad skulle kunna hända? Det är 37 som är ute, det är... Nej, långt. Så är det vänster längst fram, är det... Jag står på vänster sida. Jag tror jag måste stå bakom shooter, tror jag. Detriment och Sumus säger att vi har tvättat våra Viggens i för hög värme. Jag tror inte Detriment och Sumus hellre har läst briefingen. Pia, kan du länka den åt honom? Upprats. Puffen är på plats. Bromsar. Full gas. Håll armar innanför åkturen at all times. Full snurra. 3, 2, 1. Nu åker jag. Tjur åker. Varför åker? 3 åker.
Tänkte jag försöker rotera vid 110 knop ungefär. Rotation vid 110. Check. Du vet var hastighetsmätaren sitter här, Jonathan? Jag är lite mer oroad över hur mitt roder beter sig, men... Rotera. Ja, förlåt. Roterar. Ställ upp. Ja, fin roterar. Kör och roterar. Klaffar upp. Ställ upp. Ställ upp. Klaffar upp. Tror man fan 3 grader trim nästan. Start. Ja, vi får, man får, den är väldigt nostung när den är så här lastad också. Ja. Oj, hur går det, Puffin? Ja, det är lite vingligt, men det går bra. Tror jag i alla fall. Ja. Jag är på din högra sida. Topp. Du ligger på fullt flås, eller hur? Ja. Ja, jag ska dra av lite här så ni har chans att komma ikapp. Tappat visual på dig, solen. Jag har visuellt på shooter och airfix i alla fall. Ja, jag ligger klockan 3 ungefär. 200 knop, jag ligger över vattnet nu på väg västerut. Det finns ju inga facklor på denna, men jag har blinken lights igång så att förhoppningsvis så... De är rätt fyrkantiga på något sätt, så att det är som lätt att se dem, jag tycker. Ja, jo. Mm. Det är okay. Fortfarande visuellt på shooter och airfix. Alltså, trimma ner det till. Passera 4000 fot. Ja, fast. Jag gjorde misstaget att tro att du hade planat ut. Nej, jag halkar efter. Där kom någon väldigt fort, Jem. Ja. Ja. Jag halkar efter, jag vet inte. Jag har full kareta. Alltså, jag halkar inte efter, men jag... Puffin flög förbi som en... Ja, jag det gjorde han med mig också. Jag saktar ner lite. Det är som han har kastats ligger... ut för en klippa. Nu ligger du rakt framför mig. Uppfattat. Tror att jag har shooter här på... Ja, yes, jag har visuellt på byggande piano bakom mig. Ja. Och jag har fortfarande airfix klockan 12. Jag tror jag går på det bra sen. Jag ligger på max non-detent. Det finns ingen detent. Finns på min flottel oavsett om planet har det eller inte. Det är bara 115 nautiska till målet. Vilket tror det var typ en halvtimme med den här farten. Då hinner man ju trimma in planflykt. Alla Aeromashi MB339 är flygande pianon, Pia. Alla. Det är bara mitt som är målat därefter. Vart tog Silgrisslan vägen? Jag är en... Där hamnade vi lite i Jetwake. Jag ligger på 305 kanske eller något sånt där. Lite svårt att säga. Ja, jag har inte det tog lite tid, men nu är min pilotmodell borta i alla fall. Så allt väl med världen. Han har inte den som vara i vägen. Han är lite nostung igen.
Har ni gunpods på era? Var jag? Ja, det är bara lustigt för jag ser dem inte i på... Shurur bekräftar modell. Att Airfix inte bär Akan-kapsel. Ja, nej men det är någon sån här bugg. Det fanns inte tillräckligt många åt dig. Men jag ser dem på Shooter, men inte på dig. Så det är som att du inte har dem nästan. Fast du har dem ändå. Jag har inte visuellt på er, men ja... Vi flyger in över bergen just nu. Okej. Okay. Kanske ligger lite för... Tre... Jag tror det ligger lite lägre än oss. Ska jag... Ja, vi ligger precis ovanför dig. Titta rakt upp så ser du oss. Det ligger tre stycken i ett pärlband där. Ja, okej. Okay. Då kommer jag lite upp. Sakta, ja, säkert. Du låg väldigt långt nere i spat. Ja. Vet du inte om att du kan ta small arms fire där nere, va? Jag håller på att stiga så saktliga. Jag tänkte ta mig upp så saktliga till 20 000. Det är grov överkurs för det här planet. Ja, men verkligen. F-16 då var det bara, okej, nu är vi där. Ja, precis. Det är så här bara... Ja, jag skulle vilja ta mig till 20 000. Bing! Framme! Jaha, Erik, nu när jag har beställt en modell av den här, vad är det för färger du har målat den i? lite brunt och lite annan brun. Jag bara tog något. Okay. Du kan få RGB-värdet om du vill. Den är bara printa ut dekalerna och texten. Typsnittet är Amarillo USAF. Okej. Okay. Värsta är att allting är ju vitt så att det kommer inte gå att printa på en vanlig. Men jag tror jag känner någon som har en sån här ALPS, men jag vet inte om de funkar längre. De där de brukar dö efter några år. Alltså när man halkar efter, det är inte lätt att komma ikapp alltså. Man är febrilt efter... Det är därför jag är rätt noga med att försöka att inte halka efter. Ser du oss, Puffin? Nej, jag har ju ingen sån här track IR så att det är lite svårt. Tryck FM! Kolla om du kan använda den FM-läget för att hitta oss. Ja, jag ser er, jag ser er. Ja, för du är inte så långt ifrån oss. Men nej. Blir... Alltså, har man inte track IR, då är det väldigt lätt att bli beroende av FM. Ta det från en person som haft det beroendet. Jag drar av då till 90, till 85 här, ser jag om... Bekräfta att din fart ligger någonstans runt 160 knop. Ja, det är 160 knop ungefär. Jag stiger lite sakta men säkert. Bra, då läser jag hastighetsmätaren rätt. För det var nämligen det jag ville ha reda på. Jag ligger i 175. Okej, okay, då behöver jag nog lite snabbare. Jag är över 200 just nu, men... Eller så sätter man en kula i hans motor så att han saktar in på det viset. Mhm. 7000 fot. Jag ligger på 11 och 11100. Ja, stiger han nu. 8000. Men jag planar ut här så ni alla kommer ikapp. Den är inte snabb, men den är långsam. Men den kan svänga ganska rejält. Då ser den 9000 fot, 150 knop. Då är det på G. Luftbromsen är ju väldigt effektiv dock. Ja. Men oj, är det konstigt. Vad bra att du sa det. Jag håller på att jag har halkat. Nej, inte bromsen, men då är det klaffarna. Oj. Alltså, hade du haft knapparna var nere i startläget. Hade du haft bromsarna ute så hade du hade tappat vindknapparna. Nu har det varit mer svung kan jag säga, inte ändå på att där. Ja, det var ett tag sedan. Du vet autoknappar på F16, man är helt förstörd. Vi behöver få er till den röda sidan. Nej, men den här sidan är... Precis, först flyger man Viggen där... Vadå klaff? Vad är det för något? Och sen flyger man
F-16 som har klaff, men de behöver man ju aldrig fundera på. Nej. 12 000 fot. Ja, då är du högre än oss, för jag ligger bara på 11 och 2. Ja, okej, okay. Då ska jag komma ner lite. Ja, du ligger bakom oss där, Paff. Mm. Ja, där är det just. Ja, men då är det ju lättare att komma ikapp. 180 knop har jag, så att... Jag ligger på ungefär 200, jag kan backa ner lite. Ja, fast det gör inte det förrän du kommer ikapp, så. Okej. Okay. Ser du oss, eller? Nå, jo... Det är synd att någon jävel, jag tittar på dig, Detimentosumus, har ryckt ut rökgeneratorerna ur de här planen. Ja, vi får börja installera dem istället för... Fast man kan inte det samtidigt som man har vapen. Jag kollade den saken. Så balkarna okay. Är helt... Så länge, har du vapen på så tas smoke generator bort. Vilket är lite synd, för jag anser ju fortfarande att den där röken har taktiska användbarheter. Jag har visuellt på 3 prickar framför mig. Ja, det är vi. Japp. Borde vara det i alla fall. Eriks vänstra. Ja. Jag ligger på 11 500 fot ungefär. Jag ligger höjd med. Det är bra. Jag har inte hittat trimmen riktigt. Fan vad mycket. Nej, inte riktigt jag heller. Det är inte nödvändigtvis ett plan där man får in trimmen någonsin. Ja, fast när man gör det då är det som att ha autopilot nästan. Håller med. Det var lite bättre väder kanske. Ja, men jag börjar närma mig, jag saktar ner lite på farten här nu, för jag ligger i 260 knop här nu, så ja. Att jag vill inte köra. Ja, vi kan ju köra tomgång nästan. Mm. Släpper ner den här. Ja, vi kör förbi er. Use the brake, Luke. Ja, jag är. Och så donar det. Om vi flyger i formation, typ. Ja, betoning på typ. Du halkar Jonathan efter här. Ja, jag var tvungen att snyta mig. Och då var jag tvungen att ta handen från spaken. Så. Shooter flyger med en ökenförkylning som inte är av denna världen. Jag tror vi har ungefär 190 knop just nu, eller 187. Ja, okej. Okay. Jag kör 180. Mm, ja, jag har shooter visuellt här i alla fall, om du är den som är sist. Det är jag. Tappar shooter, men ja. Nej, du ligger framför mig, så det är därför du tappar mig. Hur långt till målet på ungefär? Nautiska. Eller ska jag formulera med när vi är framme? Snart. Jag kunde verkligen höra hur Erik tog fram sin värsta, tröttaste papparöst för det där svaret. Vi är framme när vi är framme. Jag sa ju åt dig att gå och kissa innan vi åkte. Inte mitt fel att det här är ett varmt land. Oops, jag ska inte flyga för nära vid Airfix. Nej, men du får gärna lägga dig i position bredvid, strax snett bakom. Jag försöker, det är bara det att jag som sagt inte vill kollidera rakt in i dig. Det känns som att det skulle vara en dyr affär. Då blir han revisorns ner.
Dessutom så lyckades jag göra det under min förra flygning. Jag hade inte liksom lust att krascha in i en roteledare en gång till om vi ska vara sådana. Det är brutalt mycket trim alltså. Ja, det är ruskigt. Men det är ju, då har man ju någonting att göra på sådana här sträckor. Oops! Lite väl nära där alltså. Men lite lägre så. Alltså varenda korrigering tar ju 10 gånger längre tid. Alltså, det är... Puffin, du kan ju lägga dig hos Vision där, för han är ju din section lead. Mm. Jag försöker mest liksom hålla mig hos er så att säga, inte så där. Ja, bara du ser oss där, det är lugnt. Ja då, och nu börjar jag ha er på sidan av mig. Ja, men passa på att träna. Se hur nära du kan hålla dig och sådär. Det är ju inte... Vi ska gärna komma fram också. Ja, men det gör vi ju förr eller senare. Jag menar i ett stycke. Hopp, hopp, hopp! Far, Jonathan. Jonathan, du får nog bestämma om du ska ligga på min vänstra eller högra sida. Så att, jag försöker sakta ner lite. Så det är det jag försöker göra så att jag inte hamnar framför dig. Så jag har bestämt mig. Det är bara det att... Ja, då går jag till höger. Jag ligger på din vänstra. Så enkelt är det. Vad ligger ni på för hastighet ungefär? 180 knop. Bekräftas nästan. 11700 fot. Nu börjar jag komma. Men så har vi ju lite problemet med att om du inte hade Akan-kapslar så är du annorlunda lastad än oss också, vilket gör fartkort. Men han har nog Akan-kapslar. Jag tror alla har Akan-kapslar, för alla fick samma beväpning från början. Så om ingen har varit in och ändrat så... Kan det vara så att det var begränsat med vapen på flygplatsen då? Men har du Akan-kapslar? Jag har Akan-kapslar. Alla... Ja, då är det en bugg för att alla ser sina Akan-kapslar men inga andras. Jo, jag ser alla Akan-kapslar utom dina. Okej, okay, jag ser... Hos mig är det ett flygplan som har Akan-kapslar och det står 01 på vingarna på dem. Så är det någon... Weird bug, tror jag. Okej. Okay. Men alla har i alla fall vingtankar. Ja. Oh. Jag ser mina kapslar. Anledningen till att jag frågade det var därför att ibland så kan det vara så att om man ställer in på begränsat med vapen så kan den ibland av någon anledning inte utrusta alla planer rätt. Ja, jag har inte ställt in någon begränsning på vapen. Bra att veta! Den här gången. Nej, men sen kommer alla andra flygfält än Kish, de kommer ju vara sen neutrala, så då kommer man ju inte kunna tanka eller fylla på vapen där. Yes. Men som sagt, det betyder ju inte att man är att man har förlorat ett flygplan om man landar, det är bara det att det är så här pappersexercisen för att kunna liksom tala om att de som ska tanka en kommer att få betalt. Även fast man inte har pengar med sig. Den tar så lång tid så att man är ute ur uppdraget. Har inte vi gold shits med oss? Eller blood shits? Känns som en översikt annars. Ja, du får väl investera i det. Jag har en 9mm som är med, räcker det? Då kommer de bara hålla en bränsletank framför sig. Så jag måste vara så koncentrerad när vi startar. Jag fick aldrig intrycket av att det var en ö. Men det är ju en ö, va? Vi startar från. Nej, inte idag. Är det inte det? Nej, idag okay. Vi startar från Bandar Abbas. Kish är en ö. Kish är en ö, så vi ska landa på en ö. Förhoppningsvis. Senare. De av oss som överlever. Mm-hmm. Så positivt du låter. Där kom någonting väldigt snabbt. Se
Se så fint du smälter in i miljön med våra fina kamouflage. Utom Jonathan, för han har stora vita streck på. Men du gjorde det helt från scratch, eller? Du gjorde inte någon variant på typ det här Dubai-schemat, eller? Nej, jag använde ett italienskt kamouflage. Ah, ja. Så det var med i den här... Jag laddade ner den Photoshop-filerna från... som de erbjuder, de som har gjort modulen. Ja. Och där i fanns det här kamouflagemönstret, så jag bara ändrade färger på kamouflagefälten faktiskt. Ja, ja, men det är ju, det är enkelt. Det är det man skulle ha gjort. Typ. Men sen har jag ju liksom lagt till alla texter och loggor och... Jo då, ja. Och sen fick man ju ändra... För de tankarna var nämligen en massa dayglow och sånt tjafs på, så det ändrade jag om. Så jag har ritat kamouflaget på dem och så. Så du menar att vi inte behövde det? Ja, det var det bra. Nej. Nej, men det jag förstår. Hela den här kärran är ett piano, Pia. Liksom hela grejen. Avstånd till målet. Ett ögre ögneblick. Ska jag mäta med linjalen på min karta efter vilken position vi tros vara. 52 nautiska. Uppfattat. Oj, jag kommer till det kurs här, måste jag ha sightseeat också. Men bara så du vet, Puffin, varje gång vi har flugit massuppdrag med MBT-39 brukar vi göra så att vi avslutar med en formations looping över flygfältet. Okej. Okay. Ni har gjort det en gång, vill jag bara få veta. En gång! Ja. Men vi gjorde det. Ja, fan till vägen. Om alla överlevde. Ja, det gick jättebra. Ja, ja. Nästa gång tänkte jag vi gör en formationstunnelroll. Jag är en flygel, Pia. Och är flygel ungefär lika bra som en flygel också för den delen. Så man måste ju bli ringrostig, det går ju inte alls så bra idag. Hålla. Du är för van vid fly-by-wire. Ja, men det är det. Det är faktiskt en sak som är lite trevlig med Jeffen. Jeffen har ju fly-by-wire, men bara på rollen, tror jag. Och den är liksom hälften fly-by-wire. Undrar hur mycket de sparar in på det. Jag tror att det är mer bara, nej, vi kan inte, det blir för komplicerat. Alltså, det har sina fördelar i kurvstrid, därför att jag har aldrig blackat out i Jeffen. Jeffen tillåter mig inte att göra det. Så även om jag kör liksom fullt manöverförmåga i Jeffen, så kommer jag inte börja med en blackout. Det är faktiskt väldigt, väldigt fördelaktigt, för då vet du att du kan ta tag i spaken utan att du... Oj då. Hoppsan. Börjar bli lite nervös. Låter som. Ja. Jag tänker gå upp på 95% nu. Öka farten lite. Uppfattat. Ja. Uppfattat. Tror du ökar 95%? Puffin ökar 95%. Och genast så får man dra ner trimmen lite. Mm. Det kanske blir bra. Ligger på 230 knop nu.
Jag tror du ligger lite snabbare än så. 120 ligger. ungefär 215-220 Puffin. Jag ökar lite grann. 225. Säg till om ni har svårt att, om ni inte kan hinna med. För då drar jag av på gasen igen. Ja, vi ser det i alla fall, så allt väl. Ja, när man vill Pia flickan, nu är ni framme, nu har ni flugit en halvtimme. 240. Ja, då drar jag av där. 240, jag ska närma mig lite mer kanske. 250. Den accelererar ganska bra, alltså har du väl kommit över 200, då... Då är det ganska bra acceleration. Det är de sista procenten där som gör det på något vis. Avstånd till mål, 35 nautiska. Jag har fattat. Ah, den här saken har en GPS. Men den är inte implementerad än. Tråkigt. Den har ingen autopilot implementerad heller, va? Nej. Alltså såhär heading hold. Men om man köpt den här separata GPSen till L39 så ska den funka i T39. Fast den fungerar i alla plan, det är bara det att den då hamnar som ett pop-up-fönster. Ja. Och det är anledningen till att jag inte använder den i något annat plan. Jag tycker liksom... Jag måste nog säga att den GPSen är nog den mest värdelösa DCS tillbehör jag någonsin köpt. Du kan inte använda den samtidigt som du använder vapnen i L39. Då är det liksom bara, men okej, varför? Nautiska. Uppfattat. Uppfattat. 250 knop. Och bränsle är A-okej. Ja, 1021. Jag passerade precis 1000. Okej. Okay. Ja, då har vi nog så vi kan kanske ta oss hem utan mellanlandning. Vi får se. Det beror på hur många hål de skjuter i bränsletanken. Jag har visuellt på gruvanläggningen i alla fall. Mm. Jag ligger våran klockan 1 ungefär. I en dal där ser man att det är lite stribbyggnader. Okej, okej. S har visuellt på gruvan. Jag antar att det är gruvan, men jag är inte säker på att det är just den. Ja, jag har lite svårt att se, men jag ser var ni är någonstans. Ja, jag ser bergen söder om gruvan, min klockan 12 ungefär. Där håller det på att skjuts just nu en massa. Jag ser uppkast.
Menar du de låga bergen klockan 12? Ja, där, jag har den. Där har vi visuellt. Jag har den också visuellt. Okej, jag dyker svagt. Jag har fattat. Hur ser vi vad som är vänner och vad som är fiender? Ja. Det har vi inte fått berättat för oss, men de som ser officiellt militäriga ut, de är officiellt militäriga, och de som ser ut att vara lite hopsatt av allt möjligt och ligger först är de som vi ska skjuta på. Är det nu jag ska påpeka att hela den här flottiljen ser ut som någonting som har plockats ihop lite hastigt? Ja. Shooter bekräftar. Master arm och yttre raketkapslar är klara för insats. Jag har ögon på konvojen. Puffin bekräftar det också. Master arm, raketkapslar. Jag följer med er in. De här passerar väl precis krönet på vägen genom passet nu, så de verkar vara på väg neråt. Jag ser dem. Ungefär min klockan 11. Håller du med om det? Det låter troligt. Jag har... regeringskonvojen ligger på vägen bakom, på väg uppför. Går in för anfall. Jag fattar att jag ser vart dina raketer landar och anfaller samma. Samma här. Samma här. Civil trafik på... Eldgivning. Se upp för eldgivning. Jag fattar. Shooter, anfall klart. Svänger bort. Jag går in över stan och anfaller därifrån. Alltså går ut norr. Och sen går in mot anfaller söderut. Jag har fattat, jag ligger på din vinge. Puffin försöker göra samma sak. Kommer runt och kommer in för ett anfall. Jävlar, jag tog alla på en gång. Ah, ja, men du har kanoner kvar, så du, och de funkar bra mot lastbilar. Yes. Fan, splinterripper. Laddade inte jag upp en instruktionsfilm om den exakta saken? Men tog du alla raketkapslar samtidigt? Ja. Ja, det var ju... Ja, det var effektivt. Ja, det är lugnt. Shooter ligger tvåa, redo för anfall. Prioritera pansarfordon och luftvärnsfordon. Shooter aktiverar inre kapslar. Airfix går norrut. Yes, jag ser dig. Jag fortsätter ligga på din tvåa. Fick inte iväg lika många raketer den här gången. Och verkar ha redat upp minst lika många lokalinvånare. Jag kommer komma in söderifrån. Jag måste skaffa en tracker här. Alltså det finns billiga varianter baserade på PlayStation 3 iCams. Okay. Som inte kostar mer än typ 5-600. Och de är lika bra enligt vad jag har hört. Jag kör ju till exempel visserligen med en officiell tracker AR-kamera, men min sensor är ju third party. Är det någon som är på väg in? Jag är på väg in. Puffin är på väg in. Jag är på väg in också. Jag letar upp lite länkar åt dig efter. Toppen. Gå på gamla målen här. Tror du ligger fortfarande på Airfix-vinge. Har visuellt på målet. Jag går ut. Kommer ut. Jag går in. Kommer ut norr. Tror du går in. Av någonting då, tror jag.
Oj, jag passerar dig. Sorry, Airfix. Ja, det är lugnt. Är du som tar eld just nu, Airfix? Japp. Yep. Jag går in, jag har visuellt på de som skjuter, så jag går in för ett pass till om ingen annan gör det. Jag går in också. Jag går in från staden. Staden här, och så vänder jag och så kommer jag in sen. Jag kommer rakt österifrån nu. Jag går in från staden. De skjuter. Skjuter. Puffin går in. Shooter klar, på väg ut. Shooter har inte koll på hur många raketer jag har kvar. Du kan ju nästan se dem visuellt om du tittar ut på poddarna. Puffin går in. Shooter, bränsle, 830 kilo. Effekt på väg in. Jag går in söderifrån. Puffin tar en sväng över stan, kommer runt. Shooter går in norrifrån. Shooter har slut på Akan kapsel. Jag går mot den som skjuter. Jag ser om jag kan få en träffen där. Min lilla skit. Shooter går över till automatkanonkapsel och förbereder insats mot. Jag säger till när jag... Det kommer en konvoj till på vägen. Bekräfta fientlig. Försiktig med den. Det ska vara 3 stridsvagnar, 3 APC. Då är det iranier. Eller vad säger jag? Jerboanier. Fuck. Shurur går in mot... Se, jag vet inte riktigt. Jag fick träffar på luftvärnet, tror jag. Ja, jag tror också att du fick in åtminstone en träff på luftvärnet. Jag går in mot andra konvojen med Akan kapsel. Har för en slut på två kapslar. Luftvärnet utslaget. Två andra. Ja, när konvojen är framme så tror jag vi kan avbryta här nu. Eldgivningen, är det fientlig den som sker nu, eller? Nej, det är egen trupp. Okej, men då sköt jag på egen trupp. Det var ju bra. Som tur var det med automatkanonkapslar, så... Jag tror jag avbryter anfallet. Jag går in med automatkanonkapslar. Jag tror det finns ett... Jag tror inte intakt. Att det finns några mål kvar riktigt att skjuta på. Jag ska se. Jag trodde det fanns ett, men nej, jag hade fel. Det är danger extremely close i sådana fall. Nej, jag kan bekräfta att alla mål verkar vara förintade. Nu ska jag bara hitta igen ner också. Jag ligger och cirklar här över. Höjd. F- 8000. Ja, jag med. Då börjar jag kunna... Det är lite av en fördel att man nu kan titta på skinnet och veta exakt. Eller för dig, det kunde man ju tidigare också, men... Ah! Carl Blid! Alla terroristernas fordon har blivit förstörda. Jag visste väl att jag kunde lita på er. Woo! Jag tycker fortfarande att du missade tåget med att inte döpa honom till Cederholm, men det är jag det. De är ändå baserade på samma person, så... Puffins Raw Master Arm. Samma här. Shooter formerar sig med Airfix och säkrar vapnen. Ja, jag går ner på 85% RPM. Och just det, vi kunde ju inte fälla på... våra raketkapslar därför att de får vi betala i sådana fall. Ja, det vill vi inte veta om. Nej, vi vill vara ekonomiska. Undrar hur många nya personer jag skulle behöva rekrytera till streamen för att det skulle vara, för att jag skulle få fälla dem och gå jämnt skägg på det. Ni ligger nog i solen, tror jag. Jag går mot solen alltså. Här finns cirklar över konvojen här, sakta men säkert uppåt. Vi ligger indeed över solen på väg bort.
Jag lägger min kurva här och till alla. Jag ligger över dalen därifrån de kom nu. Försöker trimma in den här så jag håller höjden hyfsat. Inte vi svält någon än. Nej, inte jag heller. Ligger på 9000. Har vi svält där, fix? Jag ligger på 1000. Jaha, jag är på 11000. Det var väldigt sagt. Länk 16 hade ju varit trevligt, men tack. Så dyrt. Mhm. Vi är söder om... målområdet. Så. Ja, då borde jag ju ha dig där. Så att säga, i dalen där, vi är på väg in över... ...går på andra sidan bergen. Jag är lite osäker på var jag är någonstans nu här. Ah, nu går det segt. Jag har någon klockan 12. Puffin, vi är på din klockan 4 ungefär. Vi cirkulerar över bort på andra sidan bergskammen där. Det är uppfattat. Över dalarna. Höjdmässigt sett samma. Vi håller på att bunker. Okej, okay. Han är på 13 här nu. Jag ser det inte. På Viggen där har man ju avgasröken i alla fall. Ja. Här de bränner rent. Nej, men du ska börja med att köra din klockan 3. Vem pratar du med? Puffin. Du ska på andra sidan den här åsen som fienden var på. Ja, visst. Ja. Det är någon som är det Puffin som har bildat formationen med mig nästan. Nej, du har kört det. Ja, det du ligger med oss. Jag ligger väl bakom Airfix. Ja. Så du ligger lite framför mig. Tror jag. Då är det du då, Erik, som kommer bakifrån klockan 5-6 snart. Okej, okay, ja, jag ligger still. Om du, vi fortsätter kurva här, så om du kurvar in bakom oss där så blir det bra. Då ska vi se. Ja, det går vänster. Vi ligger på 13 000 här nu, men jag har inte... Vi ligger på 9 000 här, så det... Okej, jag passerar över konvojen nu, eller ja, nästan över konvojen här nu. Ska vi se om vi kan... Ja, vi ligger typ rakt framför dig. Ja, jag har visuellt på shooter och airfix nu. Bränsle 700 kilo. 1100, nej det var smuts på skärmen. Vi kan alla relatera till det. Ja, jag förstår det. Airfix har 41 score med 5 utslagna mål. Shooter har 13 score med 3 utslagna mål. Vision har 8 score med 1 utslaget mål. Jaha, nu började vi gå lite snabbt här. Jag är med er nu i alla fall. Jag är inte med er. Nej, vi väntar. Vi har gott om bränsle, särskilt som vi ska mellanlanda. Nu är du på väg åt fel håll, Puffin. Vi ligger din klockan 3. Okej, okay, då kommer jag runt. Där någonstans borde den ligga då, men jag ser ju inte. Nej, inte riktigt. Nu ligger vi in klockan 2 kanske. Okej. Okay. Testa F5, den var faktiskt jättebra. Fast av någon anledning så har de... Vi ligger för långt bort för det. Okej. Okay. Ja, du testa att ligga lägre än oss så du ser oss mot himlen också. Ja, okej. Okay. Kommer jag ner mot 12 000. Alternativt hitta ett riktmärke som är väldigt lätt för dig att identifiera. Ja. Ska se här om vi kan... 9000 fot, 8000. Där! Du är rakt framför oss. Nu ser jag er. Nu har jag visuellt på er. Gott, formera dig och så kan Airfix
börjar ta oss framåt. Placerar er där, då kommer jag runt. Du har en väldigt effektiv luftbroms på B, så att du vet om det. Oh shit, man tror att han gjorde någon manöver där. Nej, det var inte jag. Jag ligger väldigt tätt nära. Jaha, var det Puffin? Ja, det var vilken heading ligger ni på nu ungefär? Vi går, håller fortfarande går runt här. Ja, ah, okej. Okay. Jag tappar ju lite grann. Det som är liten... Konvojen klockan 12. Det som är en liten kulle mitt i dalen här med någon fyra lite mörkare ytor på. Vi kör runt den. Mm. Där ser jag någon som ligger på våran vänstersida som manövrerar hårt. Det är jag. Puffin ligger ovanför oss. Mm, jag ska komma ner lite. Jag ligger så på 10. Du tittar nästan rakt neråt så får vi se oss. Det är alltid det här om man... 9000 fot, 8000. Om man har svårt att hitta någon så ska man lägga sig lägre liksom. Mm. Shooter bränsle 6, 7, 2. Ja, vi har typ 50% bränsle då. Hur var det? Betalade vi soppan själva eller hur var det? Nej, den går ju på klientens expense account om vi inte måste landa ute. För då får vi ju den inte till... Då är det ju inte Lundin Oil, vad säger, Lundberg Oil-bränsle som vi tankar. Då blir det lite dyrare. Nej, jag har ingen FM på er. Vad fanken tog ni vägen någonstans? Nu går vi rakt mot solen, så att det är väl vi ligger rakt västerut. Vi ligger på 8000 fot. Ja, men du svänger åt fel håll nu, för vi kör en stor cirkel, så du ligger på andra sidan våran cirkel just nu. Ja, okej. Okay. Så att, där har vi dig. Sväng lite till och sen så bara rakt fram. Då går jag rätt nästa, ja. På att säga norr. Rätt in i solen. Ja, där ser jag dig. Okej. Så tappar de här. Jag tror vi får bak med barken. Du kör så att du möter oss igen här. Jaha, ja. Typiskt. Det är synd att det börjar bli mörkt också. Jaha. Och så är det synd med den här jäkla positionsljusbuggen, den är sämst. Om inte det är så att inte ha tända strobes. Nu har du nog vänt och kör iväg från oss igen, va? Bekräfta att min navigations... att det lyser om mitt plan. Nu kan ni i alla fall se er på F5 här så att det... Ja, eller det se på F5. Ja, ja, när jag tittar på F2 så verkar allas lysen lysa och blinka. Okej. Okay. Ja, din blinkar inte för du har inte din på, förstås. Jo, jag har min på. Vision. Nu ser jag, ni ligger högre än mig. Såg jag på F5. Din strobe är inte på Vision. Jo, då är det den där buggen. Den är sämst. Uff. Jag tror jag kommer in bakom er nu. Fast... Yes, det gör han. Han kommer in bakom oss. Ja, där ser jag. Bra. Ska se om jag kan rycka. Kom ihåg att du kan bromsa med luftbromsen på B. Fast alla andra strobe blinkar ju. Jag ser inte era. Okej, jag ligger bakom er nu. Okej. Okay. Jag kommer fortsätta här runt till... Vi ska rakt söderut. Uppfattat. Stänger av siktet. Vad säger ni? Ska vi gå direkt hem eller ska vi mellanlanda? Jag tror vi klarar oss på direkt hem. Ja, vi kör direkt hem tror jag.
Om det här är första vändan för den här klienten så ska vi lika gärna visa vad vi går för. Jag har det visuellt. Jag ligger bakom er. Gott. Härligt. Härliga bränder där nere. Där är det samlat. Mm-hmm. Det är lite lättare nu, det känner man. Lite trevligare att flyga. ...170 knopsfart. Ja, det jag ligger på 180 här. Okay. Rapportera bränsle... ...Haffin. 10-14. Förlåt. 10-14? Det var fan vad du hade mycket. Ja, 609 har jag. Jag har 620. 680. Vad har jag gjort då? Kopplat in vingtankarna! Alltså, en sak kan du lära om DCS med en gång. Det finns plan där det är nödvändigt att du faktiskt kopplar in vingtankarna för att det ska dras från dem. Ja, den här har ingen bränslehantering. Den har ju inte ens helt fungerande bränslemätare än. Så att det är bara den digitala man kan titta på. Ja, det verkar siffrorna rätt, nästan. Det kanske är slump. Alltså, jag tittar på den digitala, därför att jag är ja, en millennial. Det är bara den som funkar. Nu har jag gått ut på rakkurs här, 193. Uppfattat rakkurs 193. Rakkurs 193. 11 000 fot kommer upp lite. Nu när det blir mörkt så får ni väl buncha ihop er lite här så vi inte tappar bort varandra. Shooter bekräftar god trim på planet. Visserligen med lite angle of attack som vi ska försöka bli av. Jag är på din högra sida, Shooter. Jag har fattat. Jag passerar under er. Lite väl fort. Jag försöker gå närmare Shooter. Senaste gången jag hörde de orden var det jag som sa dem och det slutade inte väl. Det blir mörkt fort alltså. Vad är det för månad? Jag har glömt vad det var för... Det är mitt i vind. Ja, vad ser jag. Kanske där. Akta nu så du inte trillar för långt bort, Puffin. Det ligger på... Puffin ligger nedanför oss. Jag ligger nedanför er. Du kan köra full gas ett tag om du halkar efter, för att vi ligger på 80-90% ungefär. Ja, det gör jag också. Jag ser min klockan två. Utan problem. Stor kurskorrigering du gör, Erik, eller? Nej, några grader bara. I vissa vinklar då ser det verkligen ut som en dragonfly. Åh gud vad jag önskar att någon gjorde det planet också. Ja, det skulle jag flyga med glädje. Jag kommer inte sluta kalla planet det flygande pianot, men jag kommer sluta klacka ner på det. Det blir lite köttsamt i längden även för mig själv. Ja, men det är därför det är så kul att du har den morgningen. Alltså, det var jag och Airfix som satt och övningsflög och snackade skit. Och så fällde jag en kommentar om att Invasion Stripes såg precis ut som ett piano. Cue this. Alltså, jag kan bekräfta att
den aktre stroben fungerar, den ser jag på shooter. Men den är ju jätteliten, så att jag ser den inte på Airfix. Okej, okay, ja, det är ju navigations- eller positionsljuset, och det är, ska vara fast sken på min, för jag har inte den ställt in den som blinkande. Ja, men det stämmer nog. Den är fast. Kolla om min bytte till steady precis, för jag just släppte... Ja, japp, det, då funkar det. Det enda jag inte ser är den här röda på stjärtfenan. Okej. Okay. Den ser jag på Puffin. Inte på Vision. Då alltså raka vägen mot Kish. Japp. Bra, så att jag vet vilka omständigheter vi har vid landningen bara. Kish är rätt att landa som gäller nu helt enkelt. Ja, det stämmer. Kish är faktiskt en rätt enkel bas att landa på. 90 nautiska ungefär. Vad var en bra landningshastighet på den här igen? Jag brukar så här komma in, försöka komma in över banan med vid 100 knop. Mm. Ja, fick man slå igång instrumentbelysningen. Nu ser jag shooters strobe på stjärtfinan. Jag undrar om man måste ligga ganska nära för ens, alltså innan den så där ritar upp den, så att säga. Ja, det är lite synd. Men jag tycker att det borde ju vara... De borde göra större texturer. Alltså, det borde ju vara så att det ser större ut på långt håll, så att säga. Ja, precis. Det är faktiskt... Jag har faktiskt labels som fungerar på det viset. Att när jag har labels på så är det inte det. Eller rättare sagt, jag kör labels dot. Och då har, är den filen moddad. Så att den ser inte ut som... Som den har, visar inte blå eller röd liksom, utan den visar helt enkelt bara den är, modden är avsedd för monitorer med hög upplösning. Därför att om du kör 1080p, vilket jag för sig gör, så är all spotting i DCS anpassad efter det. Men om du kör högre upplösningar än så kommer det tydligen med vissa problem. Så då så ställde man in speciella labels av den anledningen. Jag har också 1080p. Men herregud vad det blir mörkt fort nu alltså. Visst är det som att det bara... Jag har ju för sig lite av best of both worlds. För jag har en 27-tums skärm, men den är 1080p. Ja, vad bra. Det fanns... Ja, när jag köpte den så var det liksom... Det var lite the fad. Och jag tycker väldigt bra om den. Jag köpte den 2015. Jag har aldrig ens tänkt på att ersätta den. Airfix bekräftar riktningen som vi ska hålla. 191 senast jag kollade. Alltså jag har en dator som skulle kunna stödja 1440 nu, men ser liksom inte poängen. Har du tappat bort oss igen, eller? Nej, jag tror inte det. Du är nedanför oss. Titta uppåt. Jag där. Försök att ligga på samma höjd och så lite... bakom då ju helst såna det är det ungefär försöker att ligga på. Är det när man ligger i formation så måste man liksom ha en hand på gasen i princip hela tiden? Ja, det har jag precis hela tiden. Jag ligger där. Anfallen verkar ha gått bra för alla, även om kanske inte. Jag vet inte, fick alla någonting heller? Jag fick nog inte något... Jag rapporterade in resultaten, hörde inte du dem? Jo, men jag minns inte om Puffin fick... Jag fick iväg raketer i alla fall mot målen, men jag tror inte att jag träffade någonting. Airfix träffade flest mål, sen jag, sen Vision, sen Puffin. Hade inte jag dragit iväg alla raketer där, då hade jag haft. Ja, fast de där raketerna fick du ju uppenbarligen någon utdelning för. Nej, men det är, alltså det var... Ja, nu har jag hamnat lite väl långt ifrån Herr Airfix där alltså.
Ja, jag går närmare Airfix också. Det är bra på. 25% är mer, så ni borde ha ont för att kunna komma ikapp. Men det är bra kanonpoddar. Det här är DF-erna, 30mm. De är ju... Ja, jag vet inte om det är 30mm eller 20mm, men det är lite, mer än 12,7 i alla fall. Ja. Det räcker med en kort skur för att få en lastbil att brinna liksom. Precis. Däremot så är raketerna så sådär mot pansarfordon, alltså man måste träffa med några stycken. Fan, har du min Thrustmaster för trimknappen? Hatten verkar jag inte vara med alltså. Alltså om du manövrerar samtidigt som du trimmar så tenderar den att vara lite kinkig, har jag märkt. Ja, det verkar vara så. Ja, nu får jag bromsa. Du också. Men det är väldigt effektiv broms. Ja, det är lite av plan-sailing race också. Nu har jag tappat bort puffen den här. Jag ligger bakom er. Jag ser era blinkljus. Gott. Jag ska bara försöka inte köra om er. Ja, de syns ju faktiskt bättre nu när det är lite mörkt. Det är extremt svårt trimmat idag alltså. Shooter kanske ser vatten, oklart. Jag vet inte, det är lite dimhöljda berg där framme. Menar du fri bakom dem? Men... Det är 56 nautiska till kusten och 70 nautiska tills vi är framme. Uppfattat. Vi passerar för övrigt LAR nu, så att nu behöver vi tanka så får vi göra det new. Bränsle 490. 872. 574. Nej, men jag tror jag klarar mig enda vägen fram faktiskt. Ja, jag gör slut på mindre än 10. Jag vet inte vad bränslemätaren är graderad i. Jag tror det är antal kilo i minuten, men jag är inte säker. Alltså, Shooter bekräftar att ingen ligger framför, ja, tömmer det lite vikt. Kilo... Fuel flow, den vi... Ja. Shooter har tömt extra vikt. Ja. En liten fyrverkerishow. Nu blir revisorn arg. Ja, han sitter och han rycker och hoppar här bak. Ja. Kolla solnedgången. Säg att du inte vet vilket flygplan det var som sköt. Nej. Nej, det var flygplan. Jag heter ju inte Shooter för intet. Mm. Nu har vi stjärnorna där uppe också. Mm. Då är det ju lätt att navigera. Säga vad man vill, men DCS har verkligen gjort vissa saker väldigt, väldigt bra. Just den här gradvisa ändringen mellan dag och natt har de gjort riktigt jäkla bra. Det är snyggt faktiskt. Mm. Så tittar man liksom åt vänster till så är det väldigt mörkt, och tittar man åt höger till så är det lite rödare och ljusare. Det är synd att de inte kan få regn och snö konsistent, men det är väl, det kan jag tänka mig väldigt svårt. Och så att när det blir mörkt att det blir verkligen kolsvart. Det borde vara lite ambient belysning på något sätt. Hej Airfix! Hello! Jag ställer mig på bromsen lite så att... Så! Är det någon som tar bilder hela tiden? jag har stängt av den chatten som tur är. Så, ja, måste man göra det tror jag. Alltså, det finns servrar som har stängt, som har blockerat den sortens meddelanden från att visas. Men jag vet inte vilket skript det är. Nu kommer jag gå ut lite åt höger här. Jag fattar.
Jag ligger lite för snabbt, så jag saktar in lite. Ja, det var så att du hade koll på det, för jag såg att du var... Jag har det visuellt i alla fall fortfarande. Ja, men det är bra. Det blinkar och har sig. Jag återgår till Airfix vänster sida. Men apropå modellerna där, Erik... Det fanns ju många på eBay faktiskt. De var inte jättebilliga kanske, men jag hittade en för typ 400-500. I Italien, så det blir ingen importkostnad. Men det fanns att ta och få tag. Det är sådär, alltså, man tycker att det borde ju finnas från flera tillverkare liksom olika, men nej. Det är bara de som har gjort den i 48. Ja. Inte ens i Taleri. Så gick de omkull efter den, det var ju tråkigt. Ja. Snackar ni om Italeri nu, eller? Alltså, de... Alla har typ olika uttal. De hette tidigare? De har en blå låda och en Italien-grej uppe till vänster. Ja, men att det är lite lustigt att inte de har gjort 339 i 1-48. De har gjort den i 1-72, men inte 48. Mm. Jag har i och för sig aldrig tyckt om deras modeller. Nej, jag är inte något förtjust heller. Jag byggde deras Gripen och jag tyckte inte om den alls. Nej, men den är värdelös. Tyvärr var det var de som kom först med den, men den var ingen bra. Jag hade deras Rafael först här. Först var Revell. Den alltså, var... Revells var legendarisk, för jag kommer ihåg när den kom ut och den var liksom... The thing to have. Jag minns att jag jobbade på Lekbiten då. Men var inte det ett samarbete då, Erik? Nej, alltså Revells första Gripen var en... prototypen, eller? Ja. Ja, för Itali var väl först med serie, alltså var det A? Jajamän, eller? Så ja. den var ju ljusår bättre än Revells när den kom. Ja, jo, men det kan jag tänka. Jag har en 1-72 byggd här i hyllan. Jag gjorde ju en inventering av alla mina... av min hylla för inte så länge sedan. Och då... Jag var glad nog över att se att jag fortfarande har kvar det senaste modellflygplan jag byggt. Vilket är en Hobby Boss Wildcat. Som jag målat i svenska färger. Sån har jag också. Och är det någonting jag kan säga så är det att... Om jag skulle bygga en modell igen... Skulle jag nästan välja Hobby Boss igen. Därför att jag älskade det faktum att Hobby Boss slösade inte bort min tid med delar som... kan sitta ihop från början. Så jag kunde liksom gå raka vägen på det jag faktiskt tycker är roligt, vilket är målningen och dekalerna. Hobby Boss i 1-72 har fått generellt sett bra kritik. Det är alltså just för att det är lättbyggda men ändå bra byggsatser. Jag vet inte om jag sett om de har byggt någonting om de har någonting modernt då. Jag såg nästan bara att de hade VK2 dessvärre. Jag fick ju av en kollega också. Jag fick en rolig svästa Walker Hurricane Mark 1 i 144. Men den är jättefin, men den ser verkligen ut som det är typ som en Kinderägg-modell nästan. Fan, har jag på den? Den var faktiskt jättefin. Så jag ska nog försöka bygga den under de bygger här. Det är perfekt här i projekt. Shooter bekräftar vatten och flera öar. Yes, vi har... Kish rakt framför oss. Hoppas jag, annars är vi helt fel ute. vi har fri bränsle som tillåter oss att vara helt fel ute. Är Kish stor eller liten? Eller den stora? Den är hyfsat stor. Okej. Lyser de upp banan åt oss också? Jag hoppas det. Jag tänkte vi får väl anmäla vår ankomst här sen om en liten stund. Oj, jag passerar lite snabbt där framför er. Eller till höger om er. Springfield, 1-1, inbound. Kommer i grevens tid alltså, för nu är det snart natt. Rena natta. Ja, nu ser jag fasen inte mycket alls. Men Erik, jag tänkte jag skulle vara effektiv. Jag stod på landningsbelysningen. Det kan ju för sig ha vi under 10 000. Nej, det är inte heller. Jag som var en F-16 när jag upptäckte att jag...
Jag såg att det var någonting i nosen som lyste och bländade. Men jag tänkte, vad fan, den sitter på utsidan. Jag tar och svänger lite åt höger här för att komma in från västsidan. Bekräftar höger. Vi ska se, vi har en helt egen liten bas. Visuellt på er. Rätt då, okay. Fortsätt inte svängen. Nej, jag kör rakt fram. Titta ungefär din klockan 3-4, lite uppåt. Jag vill bara säga 8-9 snett uppåt, förlåt mig. Om inte alls så ska du svänga 187 grader för att komma mot Kish. 187 grader, kommer vi lite mot det. Och lyser de bara upp banan så ska det nog gå bra det här, tror jag. 187 grader, ungefär. Banan går från väst till öst. Värst. Tappar positionen lite grann här. Ja, jag också. Ja, jag... Där får vi komma in rätt mot, så vi kan kurva in mot banan utan att behöva manövrera allt för hårt. Jag har fattat. Kan även börja sjunka lite grann. 12 000 ligger på. Ja, jag ligger på 18 här nu på väg neråt. Mm. Risken är att man kommer att tappa varandra när man börjar dyka. Mm-hmm. Jag har två stycken rakt framför mig, så jag lär väl inte tappa dem i första taget, hoppningsvis. Försök hänga på så länge ni kan, men nu är vi ju nästan hemma, så nu är det ingen större chans och risk att komma bort med det. Är vi på väg rakt ner mot Kish, att det... Och så deras vänort Bär. Ja, kommer ner lite också här. Bekräftat. 10 000. Nu ser man faktiskt belysningen ganska bra. Nu ser jag att det blinkar ju faktiskt. Även på det här avståndet. På planen menar du, eller? Ja. Denna låg bakom mig, den såg jättebra. Inga problem alls. Värst är att jag skulle vilja släcka i taket i mitt rum. Känner igen den känslan. Jag har lite tur i och med det. Jag har en bordslampa, så det är den jag behöver släcka. Det är slänt tänd i hallen också av någon konstig anledning. Vet någon av er om man kan köpa lösa delar av IKEA? Det gick jag inte bra med stolen i alla fall. Ja, du kan såna här skruvar och sånt kan man hämta på närmaste IKEA, men
Ja, men jag ska testa faremål, för visst hör ni det, det enda jag behövde byta, alltså min stor paj, men det enda som var trasigt var ju armstöden. Så jag tänkte testa imorgon och bara få nya armstöd, för då har jag två stora, då ska jag... Ja, det går du hemma. Ja, nu har jag någonting som lyser framför mig här, det ser ut som en ö. Kish ligger på den ön. Ja. Det tog det var rätt svårt att missa landnings... Det finns två landningsbanor. Vi kommer använda den södra banan. Våran bas ligger i det... Vi styrker det ganska hårt nu, Erik. Yes. Kan dra av gasen lite grann till 80%. 7000 fot här för Puffin. Nu är det mörkt, men som du säger så nu ser man ju banorna. Åtminstone en. Den centrala, är det våran eller? Ja, det finns bara en bana på ön och det, den ligger mitt på. Okej. Okay. Ja, det är två banor, inte en enda stor såg det ut som. Eller är det bara en bana? Nej, det är två banor. En söder, en norr. Nu har jag tappat det, Erik, tror jag. Jag har det fortfarande basen. Båda två, men... det är jäkligt svårt att se er. Ja, jag tror han dök under nosen. Men ska vi anmäla vår ankomst? Ja, jag har redan försökt. Aha. De svarade inte riktigt. Jag har vision rakt framför mig i alla fall. Kish. Där var jag fixig. Ja, nu är det så mörkt så oj. Följer man banan till öster så finns det en avtagsväg till höger och så svänger man in den och så kommer man in på vårt compound. Ska vi landa höger eller vänster? Vi landar från väster och så startar alltid mot öster. Det blir smidigast så. Ja, men jag tänkte högra banan eller vänstra banan. Ja, högra. Ja. Den södra banan, eller hur? Visst var det så? Ja. Är du på väg att landa, Puffin, eller? Nej, jag ligger nog lite bakom er, tror jag. Jag har ön framför mig här. Håller jag på att ligga strax bakom er. Jag har Airfix rakt framför mig. Jag är på kurs 220, går ut lite grann. Tills jag är i jämn höjd. Puffin gör likadant. Kurs 220, 5000 fot. Passera 5000. Landningsljus på. Passera 4000. Jag gör så att jag går in över banan och så gör jag en brytning. Jag går nog rakt in. Jag vill nog också gå rakt in. Men ja. Eller utställ. Frågan är om vi andra ska undra om vi ska landa en och en, alltså att man cirklar tills man vet att det är nytt. Jo, det är väl säkrast. Tjuror på vägen. Klaffar. Var den vänstra eller högra banan vi skulle landa på? Högra. Förutsatt att du kommer in från väster.
Jag har ingen aning om vart jag kommer in ifrån, men jag kommer in från samma håll som du. Jag ligger bakom dig nu. Ja, jag är inte på väg att landa. Jag ska göra bryta. Jag vet, men jag hade tänkt att skippa den detaljen. Han är värt märkt. Tappar man de här ljusen där är man död. Ja, alltså det är, jag är... Men flygplatsen är ju väldigt upplyst i alla fall. Nu bryter jag här. Ja, vad fan gör planet nu? Är du på final snart, Churi? Churi är på final. Då går jag direkt in också. Landställ. Ut. Tjej grena. Och där har vi banan. Och sen byggnadsbyggare. Man ser inte huvudramen ens. Man har inga referenser nästan. Använd instrument. Ja, vi har ju inte ställt in någon ILS eller någonting. Funkar den på den här? Nej. Kör du från marken, bana 09. Inte går bra. Alltså det ligger ganska fint uppradad, men... Ligger du långt från banan, eller? Ja, jag är på... Var skulle vi parkera någonstans? Kör långt fram på banan och sen svänger du höger. Längs de blåa. Ups. Bara följ banan. Ja, jag försöker, men jag... Där ser jag någon som blinkar som kommer rakt mot mig. Kommer in över land strax. Ja, det är jag. Jag är på final. Ja, men då går jag in bakom dig här. Följ banan och absolut sista avtagsvägen och sen rakt fram. Ja. Man kan landa sent på fältet om man inte vill köra på marken. Vem är med fot? Shooter är tillräckligt långt borta för att ni... Oh, det borde vara säkert för er att landa också. Är fix på final. Puffin försöker hitta rätt här. Gå ner och börja svänga. Jag är på väg ner här. Och vision är nere. Snart nu. Lägger du dig på vänster eller höger sidan, så håll dig där. Jag kan hålla mig vänster. Tjur och taxar. Puffin har missfält på banan. Men jag ligger högt, men jag är på väg in. Passerar Charlie. Jag kommer nog inte. Jo, nej. Längst fram. Ja, jag fortsätter. Kan följa mig. Jag kommer förbi dig här strax. Ja. Ja, tack så. Det här är jätteroligt. Som ni vet är jag förkyld. Och jag har varit lite nojig över det faktum att jag ska ha besök imorgon. Rädd för att jag inte ska vara... Risk nog. Varenda person jag har bjudit in har hört av sig nu och sagt att de också är förkylda. Varenda en. Ja, då smittar ni ju inte varandra i alla fall. Men det är lite roligt bara. Därför att det är dessutom olika bekantskapskretsar också. Så
det är väldigt, på sätt och vis är jag lite lättad om jag ska vara helt ärlig, därför att det innebär att det blir enklare att bara hitta ett nytt datum. Mm. Betyder det att du vill köra uppdrag 2 imorgon då, eller? Antagligen kommer jag kunna köra uppdrag 2 imorgon, ja. Jag hör av mig, men som det ser ut nu så kommer det antagligen vara lättast att helt enkelt bara hitta nytt datum. Puffin passerar över banan och i alla fall ska försöka ta en sväng runt och komma in och landa. Där hade vi en MB, där hade vi en MB, där hade vi en MB. Hur känner jag igen min parkeringsplats? Står det någon valet där och redo att ta planet? Jag tappade dig, Erik. Ja, jag körde för långt. Jag såg inte avtagsvägen. Jaha, undrar om det var den jag passerade. Fan, var det det? Avtagsvägarna har blått ljus. Jo, fan var det en till. Jag ser dig. Ja, då får jag backtracka också. Ska du tillbaka? Jag får vända. Vänta, stanna Erik. Jag kommer vända här. Vänd runt efter mig då. Okej. Alltså, stannar man då är det jobbigt att komma igång igen. Nej. Bäst att följa linjen här. Follow the yellow brick road. Follow the yellow brick road. Da-da-da-da-da-da-da-da. Follow the yellow brick road. Fast den är blå. Observera Puffin, vi är inte av banan än. Nej du, jag svänger runt en sväng till här så att det är ingen fara. Vision går av banan. Fast nu kör du åt fel håll. Satan, jaha. Vars ska vi? Där, det fanns en åt andra håll också då kanske. Ja, nu följer jag dig. Ja, fan! Det är ingen ditåt, eller? Jo, men alltså, det ser ni även inte i mörkret. Jag har kört förbi igen. Vänta då, vänta. Det är stor jävla platta, liksom. Men det är så jävla mörkt så man ser inte ett skit. Och lägga ut signalblås där i fortsättningen. Ja, gör det. Där har vi den. Den lyser upp ett tag så. Som sagt, vart vet jag vart jag ska parkera någonstans? Som jag sa, banänden till höger. Det var lite svårt att se, men det finns en stor platta där man kan köra in på. Då har jag parkerat helt fel, för jag är på väg mot den civila terminalen. Ja, nej, där ska vi inte vara. Där ser jag. Vad hamnar du på taxiväg? Är det parallell eller? Så där ser man lite bättre här om man sa på taxistolkastaren. Ja, precis. Jag ska säga. Ja, jag parkerar här i alla fall och stänger av streamen så. Hopp. Det var synd. Jag har ju gjort en jävla stor bas här. Jag njuter av den i dagsljus istället. Jag tar ingen på flygplatsen. Jag har tappat all motorkraft. Nej, är det bränsle? Nej, jag har 570 enligt den här. Jag ligger på approach. Alltså, vart tog du vägen, Erik? Det är container eller grejer här, va? Ja, det finns ett hål i containern. Check gear. Check flaps. Flaps. Klaffar fullt. Ta bort luftbromsen. Finns det plats till... Bra, fortsätt så. Vad ska jag stå egentligen? Helvete vad mörkt. Mhm. Vad har du för fart? Använd glidkraften för att ta dig in bara. 15. Ja, men det är lugnt. Du klarar det här. Ja då. Kanske. Och då. Inte kanske. Du kommer klara det. Wow, shit. Du
det studsar lite på min skärm, men ditt plan är fortfarande intakt. Ja, jag tror det. Ja, jag rullar lite nu. Jag tycker ändå att det där är ett plan vi kan reparera. Det är reparerbart. Varför dog min motor för? Frågan är om du tittar på rätt mätare som bränslemätare, för jag var du hade väldigt mycket mer bränsle än oss andra. Den hela stod tiden. Den tickade ner och sen ramlade ner på liksom typ 500. Ja. Mm. Den tickade neråt. Ja, jag vet inte vad som hände. Du kanske blev träffad. Hade någon sorts... Gud, nej, vet. Man vet inte. Den bara tappade all kraft i jorden. Jag stoppar filmen i alla fall. Tack för det där. Sådär. Så.